Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Välkomna till sommaren. Sommaren, regnigt, kallt och jävligt. Vi tände ljus och drog igen här i lusthuset. När det är sommar, då är man ute. Och vi har ett lusthus, och vad fan. Det blir lite cozy. Och vi har lust. Ja, vi har lust. Jag skulle ha varit och olja brygger idag. Men som tur var började det regna, så jag slapp. Ja, så är det. Nu jag har high hopes här. Alltså, den här... Jag har läst om den här, och när jag läste om att den här collaben skulle bli till, ja, då var det lite så här, okej. Okay. Ja, jag läste om den. Det är Midnight Stout, den collab mellan Finn och, ja, vad sa vi, det är Derailed Finn och, ja, vilka var det då? Ja, jag har uppskrivet, Hyllig Bryggeri såklart. En säl. Vi tippar upp, we take the seal. Brygghuset Finn brukar ju leverera. De har ju deras vinterbox som var grym, och de har mycket bra. Brygghuset Finn. Ja, hade de något på korsen? Ja, ställer vi ner The Seal. Jag har min fusklapp på mobilen, men eftersom jag inte sitter där jag brukar ha datorn och bara knäppa upp sen. Då har jag mobilen, men jag tar upp den lite senare, utan vi kör så här. Vad är det nu? Ja, men det är kaninen. Ja, det är kaninen. Ja, men du kan vara ute i regnet och skälla på kaninen. Du kommer inte in och knuffar... För stativet som kameran står på, det står precis i dörröppningen. Så och den är väldigt lätt och aluminium. Korrekt. Och det är där hundarna går in och de går in och det regnar ute. Så det är väl bara en tidsfråga innan de liksom havererar här. Det här är alltså en barrel age stout på 9,5%. Jag ska ta upp all fakta. Ja, men när jag läste om den här... It's ja, nu my lucky day. Då behöver jag inte vifta om krung... Va? What? Omkring den här egentligen. Men nu gör jag det av princip själv. Det här var vackert. Och den var ju gräddskummig. Jag ska ta en bild här faktiskt. Du får säga något kul. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag sålde öl på systemet idag. Man kan det när man är där. Så ibland måste man det. Du sålde den ju inte, men du sålde in den. Jag sålde in den. Okay. Ja. Ja. Så behöver inte säga vad det var, men jag sålde in den. Det gjorde du. Det där blir en bra bild för Instagram. Ett litet ljus och en blomma och lite regn i bakgrunden. Jag ska ta fram bilden så att jag får. Jag kan ju inte tycka att det är jättetråkigt med regn heller eftersom jag är odlare, så jag tycker att det är ganska så skönt. Ja, men det ska ju vara en gyllene medelväg. Det här är ju cozy. Jag ska dofta på den här först och sen ska jag ta upp och läsa. How nice, gubben. Det är inget som sticker ut doftmässigt, allt det som finns, man förväntar sig ska finnas, de dofterna, de tonerna finns där. Ska jag läsa. Ett stjärnskott flyger över himlavalvet i varje timme. Vid bryggeriets ångande kittel vakar två bryggare över en nattsvart brygg. Det är en bubblande mörk mix av alla fyra spannmål, mest mältat och en liten del omältat. Visar att det är mörkast före gryningen. Detta är en collab mellan Finn och Hyllie. En kraftig Imperial Stout, dubbelmäskad med muskovad och socker. För att få rätt styrka och fyllighet. Slutligen lagrat på ekfat i nästan ett halvår. För att få mogna och bli redo för att vara svalt och mörkt. Du har fått mig i stoutträsket. Jag säger det. Alltså stout. Smakade du? Nej, jag har inte gjort det. Nej. Nej, men alltså. Den här kommer vara så bra så att... Ja. Jag är ju muskovado sucker. Ha, sucker, socker, det vart ju lite så. Jättegod. Du kommer tycka om den här bättre än vad jag gör, tror jag. Det är inte en dubbel av bomba. Det är inte en dubbel av bomba. Det är inte en dubbel av bomba. Hej. Jag vill ha ännu mer fyllighet i den. Jag är nog körd där. Jag är ju min nästa out ska ju vara åt barley wine red ale hållet. Alltså de ska ju vara, eller hur? Att de ska vara riktigt nästan lite söta också. Den här är ju god, men den är ju inte den här fylligheten som den ska vara i. Ja, jag vet, jag är jobbig. Ja, det här är ju... Den är god. Den är jättegod. Så att det är ju inte det som är... Jag skulle ha fått mer socker i den. Mera rondör kanske man kan säga. Alltså, den är bra. Nej, den är sjukt god. Fast det är inte den godaste du vet.
Fast jag blir kladdig på läpparna. Känner du bitterheten? Den sitter länge. Ja. Svagt men länge. Det är väl därför jag inte är så förtjust i den, för att bitterheten sitter länge. Du gillar de som är ännu sötare. Ja, jag vill ha sötare. Ganska mycket sötare. Jag tycker den här är jättegod. Vi har inte liksom den här kaffebomben, utan det är verkligen det här... Nej, men det behöver inte vara. Det är kaffet som behöver vara... Det är ju sötman i den jag är ute efter, eller vad man ska säga. Det ger ju ja, inte... Och nu säger de att det är en massa muskovad och socker, och det är det ju garanterat, men... Nej, men den har ju inte den som du kan tänka dig en sån här riktig tjosmisksöt. Men det är inte där alltså, det här är ju... Alltså, det är ju hårkliverier på hög nivå. Det här är ju inte... Vi ska ju egentligen... Alltså, folk ska ju inte lyssna på vad vi säger. Vi är ju jävligt bortskämda dessutom. Vi får ju tillfälle... Vi har ju gjort oss tillfällen att dricka jävligt speciella ölsorter. Och det är också taskigt. Det jag nu kommer säga är ju spöstraff. De har ju alltså lagrat den här... Men förlåt, men det är bara ett halvår. Den här ligger längre på något. Ja, den mår garanterat bättre av det. Något sånt är ju typ spöstraff att säga, men... Men för det den är god. Alltså, om det inte blir ett toppbetyg så blir jag nästan förvånad på mig själv. Men ska jag se vad jag har skrivit här då? Midnight Stout, Derailed Finn, Hylle, 9,5% Barrel Age, G's 59 kronor... När jag researchade förresten, om ni blir lite intresserade, då fanns det... Det var drygt 400 kvar i webblaget och jag researchade för någon dag sedan. Men å andra sidan så kommer det komma... Det är här och det är, jag kommer köra en svagölsvecka emellan innan avsnittet kommer. Så det... Ja, det är nog typ 2 veckor sedan efter att programmet släpps. För det var på 9% så tycker jag... 9,5% så tycker jag inte att det här är en svag gubben. Nej, det är just därför den inte kommer komma i svagölsveckan. Därför kommer den efter, så ja. Nej, den här hamnar inte i svagölsveckan. Ja, alltså, för det var 9,5 så tycker jag inte att den är så svag. Nej. Ja, det är riktigt. Bolag, läs på, det gjorde jag ju. Jag behöver ju egentligen inte läsa det här bolaget säger. Vi har ju redan... Komplex maltig rostad sötsmak med inslag av fat, tamarind, pumpernickel, soja, rostade nötter, russin, kaffe, vanilj. Serveras vid 12-6. När han stått inne hemma. Hemma är 9 meter där då. Nej, det är fortfarande hemma. Vi är faktiskt fortfarande hemma. Meter. Alltså vi har ju hela tomten här så det här är också hemma. Sällskapsdryck eller chokladdesserter. Inte chokladdesserter. Drick den här som sällskapsdryck och njut bara av bara som det. Den här. Ja. Jag har ju sagt, blanda inte in någon annan. Nej, men ingen, de säger alltid att han passar bra till chokladdessert. Vad passar inte till chokladdessert? Lägg bara av. Sabba inte det här med att blanda ihop lite och skit. Njut av den här bara. Ja, jag undrade just när hunden utanför skulle ge. Ska vi sätta på infravärmen åt den? Ja, ska vi se. Komplex, ja. Malting, inte så mycket, men basen finns ju där såklart. Annars blir det så här. Rostad, ja. Söt, ja. Inslag av fat, ja. Tamarind. Pumpernickel. Och pumpernickel och tamarind skulle jag säga att det är samma lukt. Ja, men det är lite så. Typ lite så. Soja. Nej, ja. Och jag tror att det är sojan som gör att jag inte tycker att det är gott, för att det är den som blir lite bäst. Jag tror att det är sojan, sojasmaken som gör... Du vet ju hur jag äter soja. Det är väldigt få saker jag har soja på och i. Inte ens kanske lite soja. Jag är inte ens sojamänniska på Kina. Rostade nötter? Nej. Russin. Den tonen jag, finns ju alltid. Den hade jag velat haft mer av, för det är russinen jag gillar. Den tittar gillar. Ja, absolut. Kaffe och vanilj. Det är inte så mycket. De kanske finns där, men det är inte mycket. Det är inte det som är det framträdande här. Nej, kaffe finns inga. Vanilj kanske. Kaffe finns tycker jag inte. Nej. Kanske beskan möjligtvis. Beskan finns i kaffet. Så vad har vi då? Malti. Då har vi fått de smakerna som är en bra stout. Ja. Och fatet där. Så fatlagringen är skön. Antrappsnittet, där hamnar vi på 3,81, rate blev 3,14, men det var bara DOS-betyg så det kan vi stryka. Sen vill jag slå ett slag för, nu ska jag lägga ner mobilen, sen vill jag slå ett slag för Finns hemsida, det var skitbra, vi har tagit Finn förut, men jag vill verkligen slå ett slag där, för det var väldigt intressant och var bra information om allting och hur det har utvecklats och det var bra med alla. Det var en kanonsida, så det gillar man. Fan, Finn och Finn, ja, nu har de gjort det tillsammans med Hylle, men Hylle har jag dålig koll på, det måste jag ju förresten fixa mer. Men Finn växer fan mer och mer för mig, skönt bryggeri, det kommer bra kvalitativ, riktigt bra av därifrån. Det är inte spännande. Ja, men mycket, mycket. Det känns ju som att det har varit, ett tag så var det ju lite så att det inte hände så mycket överhuvudtaget, känner jag, i våras där ett tag.
Ja, det var inga nya släpp och vi fick lite leta hit och dit eller vid. Du. Mm. Jag gör inte så mycket. Du letar. Mm. Och det fanns inte så mycket nytt. Ja, det är bra. Vi ska se till det där. Det var gult ända upp på. Ja, det är helt psyko. Men det där är psykadeliskt. Men du har ju fått in mig i stoutträsket. Kolla! Ja, men så är det. För en gång det där skulle ju vara en Instagram-bild som rullade tusen år. En gång i tiden. Ja, batteriet i den andra tog slut. Så jag kör, vi var ju färdiga. Vi hade ju ranta klart om det där helt enkelt. Jag skulle göra en jävla mobilfilm eller Instagram-film om den där. Men det var riktigt bra. Satte jag ett betyg, det gjorde jag inte. Har vi bestämt oss? Jag tror att det här är en femma. Vi är fortfarande... Ni har ju klippt in det, så ni har ingen skillnad. Det var ju den, men det vet ni. Jag tror att det här är en femma för mig. Så är det bara. Jag kör nog faktiskt 4,50 på den bara. 4,25 bara. Jag är lite snål där. I love my stouts. Ja, men jag kan säga okej. Okay, den är inte... Den är sinnessjukt. Ja. Men det finns, kategorin här är jävligt tight. Jag håller mig, jag kör 4,75 gör jag. Ja, jag känner. Jag kör 4,75 kör jag. Det är inte riktigt fullt, men det är fasiken ett fitt hår. Riktigt bra öl, så är det bara. Och du vet ju vad jag gillar, så ja, jag säger. Ja, men det förstår jag att du inte är, men det här är, jag gillar stilen. Mm. Så är det. Tack så mycket Finn och Derelli höll jag på att säga. Hylli. Skål, simma lugnt.